när mörkret faller. Sitter här i natten och beskådar dess rikedom. Även om det är mörkt omkring så kan man se mycket om man bara öppnar alla sinnena och tar emot mörkrets skönhet. Du fantiserar och leker med tankarna och allting kan bli verklighet. Där du själva kan få bestämma början på slutet och slutet på början. Och där natten stärker din känsla för poesi, känsla och saga och lite mystik. I ett mörker där du inte vet om du är i verklighetens horisont eller i drömmarnas rike. Vem vet? Då vi är vakna, drömmer vi då? Eller är drömmen det verkliga livet? Detta levande livet kanske är det verkliga drömmen. Ja, natten, det är mysteriernas tid. Porten till det okända. Sprickan mellan olika världar. Nuet och dået, magi eller önskan, själsligt eller kroppsligt. Och jag sitter kvar här i den mörka natten och jag söker svar och hoppas bli berikad i mitt sökande efter mörkret, nattens och drömmarnas hemligheter.